Klart. Ett. Två. Kör. Samtliga felfria utifrån 6 Normandy, 7 Cosmonaut Broline. Då har vi 7 Cosmonaut Broline i täten där bakom 6 Normandy galopp, 10 Alexander Safir galopp hade vi även för 3 Plexus Rick. Då har vi 7 Cosmonaut Broline i täten där som andra 6 Normandy. Tredje inner för 1 Bridget Jones. Sedan följer 4 King Classic som 4 på innen där som första häst i andra spår. 2 Photo Starlight. Upp till 500 meters passeringen. 1 halvvarv med 7 Cosmonaut Broline i ledningen på en 16,3. Där bakom har vi 6 Normandy bakom i första spår varande 2 Photo Starlight. Så återfinner vi 12 Jack the Dancer. Tredje ytter 11 Super Elsa LL där som 4 i andra spår. Nummer 9 Kaboom Face. 50 inner 5 Indira Broline. Med i Dennis rygg nummer 8 The Famous Grouse. Upp till värvning här med 7 Cosmonaut Broline i täten så har vi travat 1000 meter på 18,1. Leder här med dryga varvet till mål ska strax ut på slutrundan. Bakom 9 Kaboom Face har vi nu 3 Plexus Rick. Invändigt så avslutar 13 Jagare, 10 Alexander Safir. Inga rörelser i fältet. 7 Cosmonaut Broline med 2 Photo Starlight på utsidan. 6 Normandy finns i rygg på ledaren där i andra spår. 12 Jack Dancer, 11 Super Alsa LL. Drygt 600 meter till mål. 7 Cosmonaut Broline. 2 Photo Starlight finns på utsidan där invändigt 6 Normandy med som fjärde 12 Jack Dancer. Lucka till de övriga, vi är nu inne i slutsvängen. 7 Cosmonaut Broline håller fortsatt längden till utvändiga 2 Photo Starlight. Invändigt har vi 6 Normandy. Drygt 300 meter till mål för ledande 7 Cosmonaut Broline. Närmar sig något gör nu även 4 King Classic. En bit ut i banan. Invändigt här vid upploppets början. 7 Cosmonaut Broline. Luckan för 6 Normandy. 7 Cosmonaut Broline, här kommer 6 Normandy och utmanar sista biten in mot mål. 7 eller 6 stornar till sista biten, Cosmonaut Broline.